Oj, nu du-rekordar vi vid. Det är du-rekord. Det var precis en kreper som sprängde. Det är ingen kreperbugg. Men det är dimma här. Jag hittar i alla fall upp. I alla fall det är tur att jag gör det. Det är lätt att hitta här. Nu vill inte jag längre vara den. Minikraftsvärlden är jättefarlig för att det finns några monster i den. Speciellt, det är jättefarligt på natten i minikraft. Det är ett av de farligaste grejerna i hela minikraft. Det är nether. Det är nether. Eller att slåss mot en vidder, det är jättefarligt. För viddrar har en massa huvud som de skjuter iväg som exploderar. Så man blir vidderförgiftad av. Det som är dåligt med screen. Rekorder är att den laggar och för att man inte ser. Det blev precis en minut. Så. Fast det där är inte introt. Men ni kommer se ett intro idag. Och ett outro såklart. En gång så glömde jag göra ett outro så det bara blev ett intro. Jag visste för det inte först. Det inte var outro var. Det lättast på skrivande koden du fått intro och outro. Rumpa 210. Rumpa är 210. Så vi bygger lite här för. Oj, porkchop. Snart måste vi ha matchis. Den måste vi ha. Lägg in sånt där. Jag har en gris. Kanske kan man döda den. Vi går bort för att slakta den. Grisen. Den här stora grisen lönar sig att slakta. Det sämre har en och liksom och inte av vidfyr. Oj, jag håller på att ramla. Jag tänkte att jag hade ramlat ner där. Då hade jag nog dött. Jag har ju jag har inte... min gubbe har ju inte... Har ju bara lite mindre än halva livet. Och sådär högt fall. Det skulle jag nog inte klara... Gubben inte klara av. Den har faktiskt snart varit 3 minuter. Snart avslutar videon. Snart måste vi avsluta videon för att... Och nu ruttnar det här trädet. Det är gammalt och slitigt. Så det håller på att ruttna nu. Jag tror inte det. Det är inte så gammalt. Och nu råkar jag trycka på du-rekord-skren. Lägger in den. Så får den en koka. Lite kokat kletkorv. Sitta framför spisen och koka kletkorv. Det är hårt arbete. Sen måste vi ha sand. Vi måste hitta någon bra strand. Och gräva sand. Mycket lamor har jag här. Lamor är ganska vanliga här. Oj, 4 minuter har den gått. Snart avsluta. Så. Det är Black Hawk Rescue. Black Hawk Rescue. Det ska bli ett sånt där. Det ska inte bli ett sånt där klassiskt Minecraft-hus som bara liksom ett stort rum. Men det ska faktiskt ha flera rum. Det ska ha ett. En våning till. Sen ska vi faktiskt bygga Chinatown City. Chinatown City. Efter den här videon så ska jag faktiskt bygga Chinatown City på Minecraft.
Och det, då ska jag spela in en video. Och nu bygger vi golvet på den här skiten. Oj då, det ramlade och skadades. Alltså det här kommer ju sluta med att jag dör av ett fall till slut. Men när jag är så skadad så dör jag inte. Alltså de där små fall. Fast jag bara ramlar av stegen så är det farligt. Har jag något då sämre än? Inputta den. Koka den till ett golv. Jag får äta en sån där kokad biff. Äta en biff. Man får inte slösa med bra mat. För det är liksom om man äter. Fast man jätte... Man bara liksom förlorat en hunger och... Så då är det inte så bra att äta en sån här fin biff istället för någon, något äpple eller lite bröd. Det bröd är ganska bra mat. Nästan ungefär lika bra som kycklingen. Kyckling är ju ganska bra när den är kokt, men inte så bra när den är rå. Skitdålig när den är rå. Nu har jag den där färdigkokt. Nu ska vi köra en fuskis. Det var fel. Så, 10. Sätt. 0. 0. Den här måste kommer inte ringa fortfarande faktiskt. Det var ju konstigt att 7 minuter har faktiskt tiden gått. Gick vi spade? What the fuck? Jävel alltså. Jävel. Fuck you också. Fan också. Måste göra så här. Gamle mode. Ett. Nästa. Nej. Fan jävla jävligt. Fan att jag dog alltså. Fan för att dö. Sista avsnittet kanske det blir. Just det, det nog det här stället jag hoppade på och sen kom jag. Jag tror att, ja det här var... Man ser ju lätt att det är lamor här. Ja, där har vi det. Så det blir också inte så stort. Fan att den där hinken hade spade. Om man inte hade haft en spade hade ju väl jag klarat mig. Vi får slakta hinken. Oj. Vad sen gamme mode. Gamme. Nej, nu blir det gamme mode. Det är mode. Det finns en grej som heter Gamrule, finns det något som heter Gammode 0. Jag har aldrig gjort en serie som heter Krek, det här som heter Krek. Ja, det blir nog någon sån på Nashers. Fast Kina Tom City kanske inte kommer bli en serie.
Nej, jag hade ingenting. Inget trä hade jag. Måste gå och hugga då. Måste gå och hugga ved. Det är inte så bra när vintern kommer. Det är verkligen inte bra när vintern kommer. Då måste vi vara förberedda då. Då styrkårar jag mina videos. För att de är populärare. Jag trodde att spelet skulle krascha. Det fast i kraschade inte. Det hade varit tur att det inte kraschade. Man skulle ju dö ganska snabbt om man hade en helikos hela tiden och inte kunde slå den och inte någonting. Man hade någon ting som gjorde att man inte kunde slå. Det finns någon brygg i alla fall som gör att man inte kan slå sönder block. Eller jag tror att det kanske går bara att ta jättetid. Man blir svag. Det finns en grej som heter Veknes. Det är att ha någonting med skadan. Så att skadan blir sen. Oh, det här går stille, kommer jag ihåg. Det var när jag började, tror jag. Ja, då var det nog. För idag du rekordade jag. Sina videon ska jag inte glömma. För att det var första gången på länge jag rekordade en video. Sen jag du rekordade videosen. Man kan du rekorda på Roblox. Fast inte så bra du rekord. För videorna du rekordar på Roblox blir ganska likeiga och dåliga. Jag tittar. 12 minuter har videon gått faktiskt. Snart avsluta. Den här serien kommer jag lite kort. Jag kommer göra Chinatown City. China Town City. Jag har ett får. Om vi får en ull, då jävlar alltså. Då fan ska vi bygga göra en säng. Så att vi kan sova. Då slipper vi. Då behöver jag inte göra de där fuskisarna. Så. Nu jävlar ska jag komma upp när jag dör. Kommer nog dö snart. Säkert dör jag nog snart. Snart ska jag faktiskt göra en 13 minuter. Så vi får nog ta och sluta videon snart. Jag tycker om såna här långa serier. Som 90GQ-serien fick. Nej! Jag får inte ramla ner. Nej! Skit också. Oj, ont om mina faktiskt. Jag måste ha minne för att du rekordar video. Pixel. Nu har vi huggit ved lite. Vi måste ha en brasa. Jag ska skaffa en sån.
Tjena, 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 tjena. 15 minuter. Ja, jag spelar in lite till. Men om det står enligt slagkymmen är nästan fullt så kan vi. Sämre vänta militäris. Yes. Higgs. Det var länge sedan jag spelade Block City Revenge. Det var länge sedan jag spelade Block City Revenge. Här är man. Laffinbis P3. Bara så ni vet vad är det här. Man Laffinbis P3. Ja, då tar vi nog och avslutar nu då. Så. Håll käften så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera på och titta på de här snipporna. Så håll käften så ses vi i nästa video. Hej då. Hej då. Fast. Håll käften så ses vi i nästa video. Hej då.